ta sig mitt ute i obygden för att se black metal. Det är väl en charm i det, är det inte? Mitt namn är Walter Hultman och jag är Mörkaste Småland. Mörkaste Småland är en festival, ja. Men det är också en forum, det är alltså ett varumärke för att lyfta fram den mörka konsten. Om det så är festival, enskilda konsert, konstutställning. Det kan vara så mycket mer. Röda linjen är black metal för Mörkaste Småland. Det var ju inte ens ett halvår från att vi satt och kom på att vi ska nog göra en festival till att vi faktiskt genomförde första Mörkaste Småland. Jag och Lars Broddesson satt hemma hos mig och lyssnade på Messrow. Svensk thrash metal band från Nyköping. Svinbra. Och bara så att fan vad så jävla bra det här är. Vi borde få dem att göra en reunion. Hur fan får man Messrow göra en reunion? Vi gör en jävla festival eller någonting. En hårdrocksfestival. Och så bjuder vi in Messrow. Så vi satt där och drack öl och tyckte att det var ju svinbra idé. Och så säger Lars där, men känner du Holken Johan från Vimmerby då? Han har ju snackat om att han vill göra en festival. Så vi kontaktar Johan och bara, men fan vi sitter här nu och spånar kring en festival, var du på eller? Han bara, för fan festival, skitkul, klart vi kör. På den tiden så var det ju en utbildning här med Music and Event Management. Den kanske vi borde ha gått innan vi arrangerade, inte fan vet jag. Men grejen är att jag, Lars och Johan är ju liksom uppväxta med black metal. Så att det slutade med att vi satt ju där med bara en lista med black metal-band. Så vi fick ju stryka Messrow där liksom. För ärlighetens namn har jag ju kontaktat Messrow varenda jävla år i stort sett. Jag kom ganska tidigt med namnförslaget Mörkaste Småland. För jag tyckte att fan, men det är väl ballt liksom. Det är ju ändå Småland. Från början så Lars och Johan med, de tyckte att nej det är väl ganska fånigt. Vi måste ha något mer slagkraftigt som funkar internationellt direkt då. Så tanken från början var Blackout, tror jag det var. Han bara, det är skitbra, tvåtydigt, du får en blackout och det är black. Jag tror det var när vi ansökte om, vi hade en ekonomisk förening på den tiden. Och där gick det inte igenom, det fanns något annat som hette Blackout. Och då var det så här, men fan vi kör på ditt första val då. Så började den resan med Mörkaste Småland 2014. Och vi slår ju på ganska bra, eller vi slår på jävligt bra direkt då. Dels så sa vi det själva att det här måste vara så pass hög standard på. Det måste vara så pass bra så att det faktiskt slår direkt från day one. Annars så kommer det aldrig gå. Så att det var ju skyhög budget, vi måste ha camping, vi måste ha bussar, vi måste ha flera scener och allt sånt där direkt. Festivalarmband, merchandise. Det var ett ganska bra avstamp. Utan att arrangera någon festival innan. Många sa till oss efter första året att satan var välarrangerat det var. Många band sa också att det var bra uppstyrt alltså. Jättebra och snyggt arrangerat och ni kunde ta hand om banden och allting, men i själva verket alltså, vi hade ingen aning. Fördelen var ju att Lars hade varit ute och spelat med Marduk så pass mycket så att han visste ju vad man som artist skulle förvänta sig. Och vad som var dålig service och bra service som artist när man kommer till en festival. Så det var ju bara att göra så. Men allt annat runt omkring var ju learn by doing.
Slaktmånad, det har arvet från Mörkaste Småland Festival som var här på Metropol. Men det är en annan festival. Anledningen till att det blev slaktmånad, det var ju för att efter 2017 och organisationen kring Mörkaste Småland som fanns då med Lars Brodersson, Johan Gustafsson och mig primärt valde ju att upplösas. Jag hade väl en tanke om att man kanske skulle kunna göra någonting, men det var inte förrän Putte Svensson på Hotell Hulinge ringde mig och sa det att fasen, ska inte vi göra någonting då? Här på Hulingen, vi kan väl, i och med att vi redan hade kört förfesten på Hulingen så hade vi ju ändå, vi hade ju någonting att bygga på där. Så han sa, men om vi skippar och köra bara förfesten på Hulingen och kör hela festivalen här då, kan vi inte pröva det åtminstone? Så bara, ja. Vi prövar väl det då. Mer eller mindre. Det var lite så. I dagsläget är det ju jag som gör allt. Bokar band, designar, uppdaterar sociala medier, hemsidor. Visst, jag har ju inte varit öppen med att det bara är jag. Jag kanske har gjort sken av att, kanske till och med velat göra sken av att det är en större apparat än vad det är. Hultsfred är både problem och möjligheter. Möjligheterna finns att det finns en festivalkultur. I alla fall vi som har några år i livscykeln. Vi är ju uppväxta med Hultsfredfestivalen. Det finns ändå någon entreprenörsanda inom musikindustrin. Jag menar, vi har ju ändå haft Music and Event Management här. Hela utbildningen som Rockparty startade, festivalen. Vi får väl med oss den biten här. Även att det är ett jäkligt litet ställe så är det ändå en ort som är starkt förknippat med livemusik då. Men problemet är att det ligger mitt i ingenstans i Småland. Jag säljer biljetter jättefort och jättebra fram till hotellen tar slut. Och det är inte många biljetter som behöver säljas innan det inte finns några hotellrum kvar i Hultsfred. Då är det trögt att sälja biljetter. När hotellen är slut så får man titta på och bo på kringorterna. Jag har en festivalbuss, men folk drar sig att vara beroende av att passa en tid. Sätta sig på en buss, åka fram och tillbaka. Det är skitsvårt att sälja biljetter här. Just på grund av att det inte finns hotell. Det är nackdelen med Hultsfred. Det var någon som skrev en krönika efter första året tror jag. Som har tagit hit på bil att hela civilisation och infrastruktur försvann efter Nässjö. Och sen och det ligger väl något i det liksom. Det är ju så. Du hamnar på smala, krokiga 80-vägar med granarna som står tätt mot vägen liksom, innan du kommer hit. Det är klart som fan när det har varit lättare att arrangera i en stad. Men är inte det halva grejen då? Ta sig mitt ute i obygden för att se black metal. Det är väl en charm i det, är det inte? Slaktmånad 2020. Det här är nyheterna på TV4 Play och vi fortsätter att följa coronaviruset och hur... Allt var ju klart. Så att allt förberedande jobb, allting med boka band och merchandise, designa allting. Och jäkligt sent i processen så fick vi besked om att vi inte kunde genomföra slaktmånad 2020. Efter det så var det ju bara att planera och på något sätt ha någon förhoppning att det gick att genomföra 2021. Då började liksom allting om. Och visst, jag hade väl bara kunnat bara flytta fram datumet, men jag är ju lite som jag är med, så att det var ju ny design.
Nu kör vi igen liksom. Och en jäkla massa jobb. Trycka upp nya affischer. Göra nya uppdateringar, sociala medier, uppdatera hemsida. Möten med Hotell Hulingen och banden, samarbetspartner, ljudfirma, allt sånt där. Och som ställer det in igen. Så att det var jäkligt tufft. Jag tappade faktiskt motivationen där. Så att det var inte säkert att det skulle bli något 2022. Jag minns fasen inte alls hur jag resonerade, för det var ju ganska idiotiskt på något sätt, för jag hade ju asmycket då. Men vi körde i alla fall 2022 och det blev ju bra. Jäkligt bra faktiskt. Det var ju slutsålt, biljetterna sålde rekordfort, folk hade en allmän pepp alltså. Det var grymt. Jag vet inte om jag kan säga mer om de 2 inställda åren. Det var sjukt tufft i 2 år. Hotellet som är min största samarbetspartner, Putte, var ju nationellt känd för sin video om corona och hur det påverkade hans bransch. Han var ju inte säker heller där. Vi satt och pratade, jag och Putte, där om 2022 efter corona. Han var ju så här, alltså det känns inte viktigt för mig längre. Vi satt ju båda 2 och självömkade och tyckte det att vad fasen, det här coronaåren, de har ju sabbat allt för oss liksom. Nu är vi skiter fan i det, det är inte värt det. Men så när man som man är, så plötsligt sitter man där och börjar arrangera och designa en affisch och band kontaktar och så fan, det här är ju svinbra band. Det är klart fan man borde kunna få ihop någonting. Och sen plötsligt har man ju bokat 5 band och sen är man i rullning och sen kör man liksom. Så blev det 2022. Det är en jävligt bra fråga. Varför håller man på med den här skiten som tar så fruktansvärt mycket energi och inte ger någonting ekonomiskt tillbaka? Grejen är väl att allt inte behöver vara ekonomiskt betingat. Men däremot kan man ju ifrågasätta varför man gör någonting som tar hela ens fritid. Varför man arrangerar någonting som man sitter på sina semesterdagar och kvällar och helger och försöker få ihop. Det har väl blivit någonting att man har för stark kärlek till varumärket och det man faktiskt har skapat på något sätt. Det skulle smärta mer om det dog än tiden det tar att hålla det vid liv. Men det här är väl mitt sätt att bidra då till en scen som jag brinner för. Många av de besökarna som är nu 2022-2023 har ju varit från första början av Mörkrets Småland. Väldigt dedikerade. Svinkul. Det finns åtminstone 3 stycken Mörkaste Småland-tatueringar och vandrar omkring i Sverige. Det säger ett och annat kring dedikationen och kärleken till vad som faktiskt utspelas i Hultsfred. Nu återkommer vi lite till det där, vad är det som får dig att fortsätta köra detta? Det finns ju ett arv som man måste förvalta där kanske. Jag vet inte. Open the fucking Om man ska prata anekdoter. Vi hade ju en artist som vi fick starka förhållningsregler till innan. Att det får inte finnas någon alkohol whatsoever. Den här artisten är på någon form av rehab. Så bara alkoholfritt i logen. Absolut ingenting annat. Och det första artisten sen han kommer bara, var i helvete är min Jack Daniels? Jag går inte upp på scen om jag inte har en Jack Daniels.
Vi har inte köpt några knä. Så vi fick starka förhållningsregler att det skulle vara alkoholfritt. Han bara, jag går inte på scen. Det här löser ni bara. Så vi fick ju köpa, om jag inte minns helt fel, i baren med centiliterpris. Så att han skulle gå på scenen. Det är ju lite speciellt. Folk vill se och lyssna på när du delar den här videon och lägger upp den. Det är väl egentligen smaskiga stories liksom. Men det är skitsvårt alltså. Jag tycker det är jättesvårt att prata sådana grejer än. Så länge sagt det finns en del där. Hela detta med är ju en historia för sig liksom. Han blev ju... Det behöver du inte få med. Det får du inte med.